Men varsågoda och komma in på scenen. Då lämnar jag över till kvällens moderator Dick Henriksson som kommer att hålla ordning på precis allting. Tack! Hej! Hej! Det är skoj att se en så ung publik. När jag går på bio så är som regel alla jämnåriga eller äldre. Men här är alla yngre. Det är jättekul. Ni vet vem Lilian är. Han är Frankrikes mest manlig landslagsspelare, 142 landskamper. Han gjorde bara 2 mål, men de var väldigt avgörande för det var semifinalen mot Kroatien 1998. Sen har han blivit världsmästare, det blev han 98 tillsammans med Le Bleu. Europamästare 2000. Och han har spelat som professionell i Monaco, i Parma, i Juventus och i Barcelona. Han var en av världens främsta försvarsspelare. Men nu är han i den absoluta spetsen i kampen mot rasism, främlingsfientlighet, homofobi och sexism. Bienvenue à Göteborg encore une fois. Merci beaucoup. Tack så mycket. Hej! Hej! Et je voudrais dire Oui. salut aussi les personnes dans l'autre salle. Ouais. Och jag skulle också vilja hälsa på alla ni som sitter i den andra salen. Donc je répondrai aussi aux questions des autres personnes avec grand plaisir. Och jag kommer med nöje att svara även på era frågor. Just det. Jag tror att du någon gång har sagt, Lilian, att du blev svart omkring 9-årsåldern. Eller du blev uppfattad som svart kring 9-årsåldern. Det vill säga när du flyttade till Frankrike. Hur var din uppväxt? Écoutez, mon enfance, c'était une enfance remplie de liberté. Jag hade en barndom som var fylld av frihet. Nous habitions dans un village. Vi bodde i en liten by. Où, par exemple, lorsque vous sortiez de l'école et que vous racontiez des petites bêtises, voire des insultes entre copains, il pouvait y avoir des adultes qui sortaient de la maison et qui nous tenaient par l'oreille en nous disant oh, ça se fait pas hein, ces choses-là. Och det var så kanske att när jag gick hem från skolan med mina kompisar, bråkade inte än, vi kanske sa lite fula ord till varandra, då kunde det komma ut andra vuxna och säga åt oss och kanske till och med ta oss i örat. En fait, nous étions éduqués par toute la communauté d'adultes. Och vi uppfostrades av hela den vuxna gemenskapen som fanns. Je me souviens aussi que par exemple, lorsque nous jouions avec des amis, il y avait des adultes qui pouvaient sortir de la maison en nous disant oh, Lilian Rollig, venez voir, allez nous acheter de l'huile, du riz et tenez l'argent et vous allez revenir. Så kunde det hända ofta att jag var ute och lekte med mina kompisar, så kunde det komma ut några från något hus och säga hörru Lilian, kan du gå och handla åt mig, köp lite ris och olja. Et pour nous, c'était tout à fait normal parce que nous vivions encore une fois dans une communauté où tous les adultes savaient qui nous étions. Och det här var helt naturligt för oss. Vi levde i ett samhälle där alla de vuxna kände ansvar för barnen. Je pense que ça permet d'avoir, je dirais, une enfance très paisible. Det gjorde att jag fick en väldigt lugn barndom. Et donc je dis souvent que je suis devenu noir à l'âge de 9 ans, bien que j'avais des miroirs à la maison. Och jag brukar ju ofta säga då att jag blev svart när jag var 9 år. Och det var ju inte det att jag inte hade speglar där hemma. Mais on devient noir dans le regard de l'autre.
Men man blir svart i betraktarens ögon. Et c'est vrai que quand je suis arrivé dans la région parisienne, j'étais le seul enfant noir de ma classe. Och när jag kom till Paris, jag bodde i Parisregionen, då var jag det enda svarta barnet i min klass. Et à l'époque, il y avait un petit dessin animé à la télévision Och på den tiden så gick det en tecknad serie på TV. où il y avait deux vaches. Une vache noire, très très stupide. On ne sait pas pourquoi on a pris la vache noire étant stupide. Och i den här serien så fanns det då två kor. Den ena var svart och den var jättekorkad. Man kan undra varför de hade bestämt att just den svarta kon skulle vara korkad. Une vache blanche très intelligente. Och en vit ko som var jättesmart. Pourquoi la vache blanche était intelligente, on ne sait pas. Och varför den skulle vara så smart, det vet man inte heller. Et certains de mes camarades m'appelaient du nom de cette vache noire. Et j'étais très triste. Och en del av mina klasskompisar, de kallar mig, den här svarta kon heter Lanoahod, svartingen, och de brukade kalla mig för det och jag förstod inte varför. Et c'est là que j'ai compris qu'effectivement la couleur de ma peau était vue négativement. Et c'est là que je dis que je suis devenu noir à l'âge de 9 ans. Parce qu'avant, j'avais jamais eu cette remarque sur ma couleur de peau. Och då insåg jag att det här att vara svart, det var förenat med någonting negativt. Och det hade jag aldrig förstått tidigare. Och det är därför jag brukar säga att jag blev svart när jag var 9 år. Et donc, j'ai commencé à me poser des questions. Et notamment, la première personne à qui j'ai posé la question, à savoir pourquoi la couleur de ma peau était vue négativement, c'est à ma maman. Och då jag blev ju ledsen och gick hem och den första som jag ställde den här frågan till hur det kunde komma sig att min hudfärg var någonting negativt, den frågan ställde jag till min mamma. Et ma mère n'a pas su me répondre intelligemment. Hon hade faktiskt inget bra svar. Elle m'a dit que les gens étaient racistes et c'était comme ça. Hon sa att ja, men folk är rasister och så är det. Elle me laissait entendre que tout le monde était raciste. Och det var ju underförstått så att alla var rasister. Et c'est ne pas le cas. Så är det ju inte. Et aussi, elle m'a dit oui, c'est comme ça, les choses ne vont pas changer. Och hon sa också att ja, det är så här, det kommer aldrig att förändras. Et donc, elle m'expliquait que le racisme était une fatalité. Och då hon sa till mig var ju att det här med rasism, det hänger samman med ödet. Et donc, j'ai su, grâce à des livres, grâce à des rencontres, j'ai pris conscience que le racisme, c'était avant tout un fait culturel. Och då insåg jag läste mycket om det här och så insåg jag till slut att rasism, det är framförallt ett kulturellt fenomen. Et que les gens se regardaient à travers leurs couleurs, parfois sans s'en rendre compte. Och att folk betraktar varandra med utgångspunkt från hudfärger utan att kanske ens tänka på det. Et que c'était lié à l'histoire. Och att allt det här är kopplat till historia. C'est-à-dire que je me souviens que lorsque je suis arrivé à Paris et que je voyais des enfants répondre aux adultes, c'est quelque chose, négativement, hein, c'est quelque chose que je n'arrivais pas à saisir. Och när jag kom till Paris så såg jag liksom att det fanns barn som var ganska oförskämda mot vuxna och gav dem svar på tal och sådär. Det kunde jag inte alls förstå. Même parfois, ce qui me choquait chez mes amis, c'est lorsqu'ils répondaient à leurs parents en disant non, je suis pas d'accord moi. Och det värsta tyckte jag var när mina kompisar som svarade mot sina föräldrar. Det kunde jag inte tycka att man fick göra. Parce qu'effectivement, dans la société antillaise, il n'y a pas ce rapport entre les enfants et les adultes. För att den här typen av relation har man inte i Västindien mellan barn och föräldrar. Et je pense que dans les deux sociétés, il y a des choses qui sont à prendre des deux côtés. Jag tror att det finns både bra och dåliga saker i båda de här samhällena. Et dans la société antillaise, en grandissant, j'ai compris qu'il y avait une trop grande soumission des enfants vis-à-vis des adultes. Och det man kan säga om det västindiska samhället är att barnen var i allt för stor grad underkastade sina föräldrar. C'est-à-dire que la parole des enfants ne comptait pas énormément. Och det innebär just till exempel att det barnen sa, det räknades egentligen inte. Et donc ça ne vous invite pas à être celui que vous êtes vraiment. Och det gör ju att man kanske inte har någon möjlighet att vara den person som man egentligen är. Par contre, dans la société française, lorsque je suis arrivé, je trouvais qu'il y avait beaucoup moins de respect entre les adultes et les enfants. Men det jag tyckte då var påtagligt när jag kom till Frankrike, det är att det var väldigt lite respekt. Barn respekterade vuxna ganska dåligt. Et ce qui est très intéressant dans la société antillaise, c'est que, par exemple, je vous ai dit, on pouvait me donner de l'argent et me demander d'aller faire les courses. Och det som är intressant också, det var ju då på Guadeloupe så kunde någon annan vuxen skicka iväg mig, ge mig lite pengar och be mig gå och handla. Ça m'aurait pas traversé l'idée de ne pas revenir
Och det är självklart alltså hade jag aldrig kommit på tanken att Du var stilig. ta pengarna och sticka eller köpa godis eller någonting. Det fanns inte på kartan. Donc je pense que ça c'est très important pour la confiance qu'il peut avoir entre un adulte et un enfant. Och det här tror jag är väldigt viktigt att det finns ett förtroende mellan barn och vuxna. Et grandir dans une société où la confiance est mutuelle, je pense que c'est très très rassurant. Och jag tror att det är väldigt bra att växa upp i ett samhälle där det finns ett ömsesidigt förtroende. Je pense que c'est comme tous les enfants du monde. Hein. Jag tror att det är som för alla barn i hela världen. Vous jouez au foot avec vos amis, De spelar med kompisarna. devant la maison. Moi, je me souviens très bien que quand nous étions petits, on jouait pieds nus sur le goudron. Och när jag var liten så spelade vi barfota på asfalt. Et je me demande comment on pouvait faire ça à l'époque. Jag förstår inte hur man kunde klara det egentligen. Parce qu'en grandissant, j'ai essayé et je dois avouer que je n'y arrive plus. Och jag har försökt när jag blev vuxen och det kan jag säga att det klarar jag verkligen inte längre. Donc je pense que les pieds des enfants sont différents des pieds des adultes. Jag tror att barns fötter... À Paris, j'ai commencé à jouer dans un club assez tard quand même. J'avais 12 ans quand j'ai commencé à jouer dans une équipe de foot. Och jag började spela i ett lag, det var ganska sent, jag var 12 år. Et je dois avouer qu'à l'époque, je ne savais pas que c'était un métier. Och jag hade ingen aning om att fotboll kunde vara ett yrke. Parce que ce soit en Guadeloupe ou quand je suis arrivé dans la région parisienne, je n'avais pas la télé à la maison. Och jag hade inte TV varken i Guadeloupe eller när jag bodde i Paris. Et à l'époque, il n'y avait pas beaucoup de matchs même à la télévision. Och även om jag hade haft TV så visade man inte så mycket fotboll på TV. Et je me souviens que lorsqu'on entendait parler des joueurs de foot quand j'étais petit, c'était pour dire qu'ils n'étaient pas très intelligents. Ofta då om man hörde talas om en fotbollsspelare då var det för att säga att de inte var så smarta. Parce que les jeunes aujourd'hui regardent les joueurs de foot avec des grands yeux. För idag så är det ju så att unga ser upp till fotbollsspelare. Moi, j'ai grandi dans l'époque où vraiment être joueur de foot, il fallait le dire à personne. Medan på min tid så var det så att var man nu fotbollsspelare så skulle man ju helst inte säga det till någon. Et donc, j'ai commencé par jouer dans un club qui s'appelle les Portugais de Fontainebleau. Och jag började spela i en klubb som hette Portugiserna från Fontainebleau, det är en förort. Parce qu'en fait, j'habitais dans un quartier où il y avait le monde entier. Och jag bodde i ett kvarter där det fanns människor från hela världen. Donc mes meilleurs amis venaient du Pakistan, Mina bästa vänner kom från Pakistan, du Zaïre, Zaire, de l'Algérie, Algeriet, du Liban, Libanon, de l'Italie, Italien, de Vietnam. Vietnam. Et je trouve que ça a été une chance extraordinaire de grandir dans cette société-là. Jag tycker det var en fantastisk förmån jag hade att få växa upp i ett sånt område. Et toutes ces personnes représentaient un club des Portugais. Och alla vi spelade för en portugisisk klubb. Et donc quand on jouait contre les autres équipes, ils disaient voilà, il y a les Portugais de Fontainebleau qui arrivent. Och de sa alltid, när vi kom då och skulle spela så sa de, nu kommer portugiserna från Fontainebleau. Et donc je trouve que cette expérience de vie explique aussi celui que je suis devenu. Och jag tror att det var den erfarenhet som förklarar mycket om varför jag är den person som jag är idag. Et je me souviens très bien qu'à l'âge de l'adolescence, certains ont commencé à se renfermer dans leurs origines. Men sen märkte jag när jag kom upp lite grann i tonåren att då hände det mer och mer att många började liksom stänga sig inne i en grupptillhörighet som hade att göra med deras ursprung. Et c'était assez incroyable parce que lorsque nous étions petits, on jouait au jeu, par exemple au cricket, tous ensemble, parce que ça vient du Pakistan. Il y avait un jeu qui venait du Portugal qui s'appelle Maille, et on s'amusait tous ensemble. Och när vi var små då lekte vi med varandra allihopa. Vi spelade cricket för det kommer ursprungligen från Pakistan. Vi spelade lekte en portugisisk lek som hette Maj. Och vi lekte alla möjliga lekar. Et en grandissant à l'adolescence, à l'âge adulte, et ben ceux qui jouaient au maille, c'était les Portugais. Et ceux qui jouaient au cricket, c'était les Pakistanais. Men sen blev det så. Ju äldre vi blev så blev det så att det var bara de från Pakistan som spelade cricket och det var portugiserna bara som ville spela Maj. Et je pense que c'est sûrement dû à une volonté de retrouver une identité. Och det kanske hängde samman med att man ville hitta sin identitet. Mais en voulant parfois retrouver cette identité, vous commencez à faire des catégories. Men ibland om man vill då hitta sin identitet så kan det innebära att man kanske börjar också placera in sig i en grupptillhörighet eller i en kategori. Et c'est là que ça devient dangereux en fait. Och då kan det bli farligt. Parce que les liens sont
rompus. Certains s'enferment plus volontiers dans leur religion. Och de här banden de klipps av och en del kanske då stänger in sig mer i sin religiösa tillhörighet. Et lorsque vous êtes plus jeune, vous ne vous posez pas toutes ces questions. Och när man är ung då ifrågasätter man inte sånt här. Donc voilà pourquoi il faut inviter les adultes à rester un peu enfants. Därför så måste man se till att de vuxna har lite mer barnasinne i sig. Pour ne pas s'enfermer dans des identités qui vous restreignent un petit peu. För att man inte ska stänga in sig i den identitet som kommer att begränsa en. Et donc le foot m'a vraiment appris cela parce que je crois que lorsque vous êtes dans une équipe, ce que vous avez envie de faire, c'est de construire du commun. Och det lärde jag mig med fotbollen, för när man spelar i ett lag då vill man försöka bygga någonting gemensamt. Parce qu'en construisant du commun, vous êtes plus apte à être victorieux. Och om man bygger någonting gemensamt så är det mycket större chans att man vinner. Et lorsque vous jouez au foot, vous avez cette obligation, si vous voulez être une équipe performante, de vous mettre à disposition du collectif. Och när man spelar i ett lag och om det ska bli framgångsrikt då måste man också ställa sig själv till de andra spelarnas förfogande. Parce que très souvent dans la vie, on demande que les gens soient à votre disposition. För ofta så kräver man att andra ska stå till ens förfogande. Et lorsque vous êtes à disposition, ça veut dire que vous êtes à l'écoute de l'autre. Men om man ställer sig själv till förfogande då innebär det att man lyssnar på andra. Si vous êtes à l'écoute de l'autre, vous finissez par être plus performant. Och om man lyssnar på andra då blir man mycket bättre. Donc voilà. Pourquoi le foot c'est un... Mais écoutez, sincèrement, c'est une joie parce que lorsque vous êtes enfant, vous avez des rêves. Det är en stor glädje för när man är barn så har man ju drömmar. Et donc, avec vos amis, vous jouez dans le bac à sable. Och med era vänner, man leker med sina kompisar i sandlådan. Et donc, à l'époque, moi quand j'étais enfant, je choisissais toujours l'équipe du Brésil. Och när jag lekte och var liten då var jag alltid Brasilien. Parce qu'à l'époque, le Brésil gagnait et la France non. För på den tiden så vann Brasilien och det gjorde inte Frankrike. Et donc, quand vous êtes enfant, vous choisissez toujours les vainqueurs. Och när man är liten väljer man alltid vinnaren. Et donc, on s'amusait des heures et des heures. Et à chaque fois que je perdais, je disais qu'il fallait continuer. Och vi spelade i timmar och varje gång som vi förlorade så sa jag vi måste fortsätta. Et dès que je gagnais, j'arrêtais. Och så fort jag vann då ville jag vi skulle sluta. Parce que j'avais gagné. Det var roligt. Et donc, j'ai eu la chance de m'améliorer. Och sen hade jag turen att bli bättre. Et un beau jour, il y a quelqu'un qui trouvait que je joue bien. Så en dag så var det någon som tyckte att jag spelade bra. Et donc, ils m'ont demandé de venir à Monaco. Och de bad mig att komma med till Monaco. Et à l'époque, j'avais 16 ans. Och jag var 16 år. Et ma maman ne voulait pas. Min mamma ville inte att jag skulle göra det här. Parce qu'elle voulait que je travaille à l'école. Hon ville att jag skulle plugga och jobba bra i skolan. Parce que les mamans qui sont assez intelligentes, effectivement, veulent que les enfants travaillent bien à l'école. För smarta mammor de vill ju att deras barn ska vara bra i skolan. Et la chance que j'ai eue, c'est que j'avais 2 grands frères. Och jag hade tur för jag hade 2 storebröder. Donc mes 2 grands frères ont expliqué à ma maman qu'il fallait me laisser partir. Och mina 2 bröder de förklarade för mamma att hon måste låta mig få åka. Ma maman m'a dit, écoute, je veux bien te laisser partir. Par contre, il faut absolument que tu aies ton bac. Och mamma sa, okej, du får åka men då måste du ta din studentexamen. Et donc, j'ai promis à ma maman d'avoir le bac. Jag lovade mamma att jag skulle klara studenten. J'ai eu mon bac. Och jag klarade det. Et donc, j'ai eu la chance d'être au centre de formation. Och sen fick jag börja en ungdomssatsning. Et de caractère, depuis petit, j'essaie toujours de faire au mieux. Och jag har alltid varit så att jag vill bli bättre. Et le fait d'essayer toujours de faire au mieux, on a des grandes chances de s'améliorer. Och om man har den inställningen då har man ganska stor chans att faktiskt bli bättre. Et donc, je me suis amélioré. Så jag blev bättre. Il y a eu un moment aussi très important dans ma carrière, c'est le jour où je me suis blessé. Och sen kom det faktiskt ett väldigt viktigt ögonblick i min karriär och det var när jag skadade mig. Et j'ai eu un problème au genou. Jag fick ett problem med mitt knä.
Et donc, je me suis fait opérer d'un genou. Jag fick operera knät. Le chirurgien voulait opérer l'autre genou aussi. Kirurgen ville även ta andra knät. Donc, on lui a dit qu'il fallait quand même attendre parce que sinon je ne pourrais pas marcher. Och då sa de att du kan inte ta båda knäna på en gång för då kan han ju inte gå. Et donc, il a opéré un genou. Et je me souviens très bien lorsque je me suis réveillé, il m'a expliqué que peut-être que je ne pourrais plus jamais jouer au foot. Och sen när jag vaknade upp ur narkosen så förklarar den här kirurgen att det kan nog vara så att du aldrig mer kan spela fotboll. Et ça a été un moment très important. Och det var ett viktigt ögonblick. Certes, j'étais jeune, mais lorsqu'il m'a dit ça, je me suis dit, personne d'autre décidera de ma vie. Jag var visserligen ung, men när han sa sådär då tänkte jag ingen annan ska få bestämma hur mitt liv ska bli. Mais je pense que j'ai eu ce sursaut parce que j'ai eu la maman que j'ai eue. Men jag tror att det som gjorde att jag kände mig så här stark, det var att jag har haft en mamma som jag hade. Parce qu'effectivement, je suis venu vivre dans la région parisienne, mais il faut savoir que avant ça, un jour, ma mère nous a réunis autour de la table, nous sommes 5 enfants. Och jag ska förklara lite grann bakgrunden. Det var så att jag bodde ju då på Guadeloupe, jag växte upp på Guadeloupe när jag var liten. Och en dag så kom min mamma hem och samlade oss alla runt matbordet. Donc elle nous a réunis autour de la table, elle a dit voilà, maman va partir, travailler en France. Et donc nous, on pensait qu'on allait partir avec elle. Och så sa hon så här att det är så att jag kommer att åka till Frankrike och jobba och vi trodde ju alla att vi skulle följa med. Et elle a dit non, vous allez rester aux Antilles. Donc nous sommes restés les 5 enfants, sans personne. Ma mère est partie travailler, elle a mis de l'argent de côté et après elle est venue nous chercher. Så blev det så att vi 5 barn, vi stannade ensamma kvar. Min mamma åkte iväg och jobbade i 1 år i Paris. Sparade pengar och kom tillbaks och hämtade oss. Et ça a été un moment très important pour moi. Och det var väldigt viktigt för mig det här också. C'est-à-dire qu'elle m'a montré que dans la vie, il fallait avoir du courage à aller chercher ce qu'on a envie. Hon visade mig att man måste vara modig i livet och faktiskt skaffa sig de saker som man vill. Et il faut savoir que je suis d'une famille très normale en Guadeloupe. Och jag ska säga att jag kommer från en familj som är väldigt normal på Guadeloupe. Un peu moins normale peut-être en Suède. Inte så normal kanske i Sverige. C'est-à-dire que nous sommes 5 enfants Vi är 5 barn. de 5 pères différents. Vi har 5 olika pappor. Je ne sais pas si en Suède ça existe. Jag vet inte om det ens förekommer i Voilà. Sverige. Et dans ma famille, les 5 pères ont été absents. Och i min familj så var alla de 5 papporna frånvarande. Et donc c'est pour ça que je dis que dans la vie, il faut savoir qu'il y a plusieurs façons de faire les choses. Därför så är det viktigt att man lär sig att det finns många olika sätt att leva sitt liv på. Et souvent les gens font des hiérarchies entre leur façon de faire. En hierarki, alltså en rangordning mellan vad de gör och vad andra gör. Mais en tout cas, l'histoire du départ de ma maman pour améliorer notre vie m'a permis de comprendre que dans la vie, il faut être courageux. Men det faktum att min mamma åkte iväg själv och lämnade oss, det lärde mig att man måste våga. Et très souvent, on n'apprend pas aux gens à être courageux. Och det kan vara svårt att lära folk att bli modiga. Et on n'apprend pas aux gens à comprendre qu'ils sont capables de faire beaucoup plus de choses qu'ils pensent. Och man kanske inte heller lär ut att de allra flesta kan mycket mer än de själva tror. Et effectivement, je pense qu'on doit dire à nos enfants qu'ils doivent se servir des expériences de la vie pour devenir plus forts. Men vi måste säga till våra barn att de ska använda sina erfarenheter för att bli ännu starkare. Et ce qui peut paraître un désavantage aux yeux de certains, Och någonting som kan verka som en nackdel för några, lorsqu'on l'analyse et on le comprend, ça peut être une force. så kan det faktiskt, om man tittar närmare på det, visa sig att det är en styrka i själva verket. Et ce qui est très marrant, c'est que tout au long de ma vie, soit par rapport au rapport que je peux avoir avec les autres, Och det som är intressant det är under hela mitt liv, allt i samband med att jag umgås med andra personer, mais beaucoup de choses viennent de la vie qu'a pu avoir ma maman. så är det mycket som påverkas av det liv som min mamma hade. Et je trouve que parfois les enfants ne se servent pas assez
de l'exemple des parents. Jag tycker att barn ofta kanske är för dåliga på att använda sina föräldrar som goda exempel. Et souvent, ils peuvent avoir des idoles, comme peut-être que moi j'ai été un idole pour des enfants. Och ibland kan de ha idoler. Jag kanske har varit idol för barn en gång i tiden. Et parfois, tout près d'eux, il y a des gens qu'ils oublient. Och ändå så finns det personer i deras närhet som de glömmer bort. Et souvent, les gens qui vivent une certaine difficulté, pour moi en tout cas, c'est vraiment les personnes les plus courageuses. Och ofta jag tycker att det är så att det är de som har det allra svårast som är modigast. Tout d'abord, je pense que pour avoir une très très grande équipe, il faut avoir des très grands joueurs. För det första, om man ska ha ett bra lag så måste man ha många bra spelare. C'était le cas. Och det hade vi. Après, il ne suffit pas d'avoir des grands joueurs. Il faut avoir cette capacité de se mettre à disposition du collectif. Men det räcker inte att ha ett bra spelare. Man måste också ha den här förmågan att ställa sig själv till förfogande i laget. Il faut avoir cette intelligence de comprendre que l'autre va vous rendre meilleur. Och man måste vara smart nog att förstå att det är de andra som gör att man själv kan bli bättre. Et ce sentiment était présent dans l'équipe. Och den här känslan var väldigt närvarande i vårt lag. Sans toi, je ne pourrais pas y arriver. Utan dig så kan jag inte lyckas. Et pour moi, le football apprend beaucoup sur la vie en règle générale. Och jag tycker att fotboll har väldigt mycket, vi kan lära oss väldigt mycket i livet av fotboll. Parce qu'il y a des gens qui pourraient penser pouvoir arriver tout seul. Det finns de som tror att de kan lyckas alldeles på egen hand. Ne pas avoir besoin d'autres personnes. Att de inte behöver någon annan. Mais c'est impossible. Men det är omöjligt. Par exemple, moi, j'ai eu la chance d'être joueur de foot. J'ai gagné des choses importantes. Och jag har ju haft förmånen att få vara fotbollsspelare. Jag har vunnit viktiga saker. Mais je n'ai pas pu le faire tout seul. Men jag hade ju inte kunnat göra det själv. Par exemple, lorsque j'étais enfant, au Fougères, ma mère ne s'occupait pas vraiment du foot. När jag var liten och bodde i en förort som heter Fougères så var min mamma höll inte på så mycket med fotboll. Et je devais jouer dans une équipe qui s'appelle les Cadets Nationaux de Melun. J'avais 15 ans. Och jag skulle spela i ett annat lag och jag var 15 år. Et c'était la meilleure équipe de la zone sur peut-être une vingtaine de kilomètres. Och det var det bästa laget som fanns då inom ett område på 2 mil. Et j'ai eu comme ami, c'est toujours mon ami d'enfance, un garçon qui s'appelle Franck Renard. Och jag hade en kompis som har varit min vän genom livet. Han hette Franck Renard. Sans lui, je ne serais jamais devenu professionnel. Utan honom hade jag aldrig blivit proffs. Parce que celui qui m'emmenait toujours à l'entraînement au match, c'était son papa. Det var alltid hans pappa skjutsade oss alltid till träningarna. Celui qui m'offrait un goûter après les matchs, c'était son papa. Och det var hans pappa som gav oss fika när vi kom tillbaks efter matcherna. Celui qui me faisait dormir chez eux quand le match était très tôt, Och det var hos honom jag fick övernatta när matcherna slutade sent. c'était son papa et sa maman. Det var hans föräldrar som hjälpte Et mig. donc c'est pour ça que je dis que souvent, on ne se rend pas compte qu'on a besoin des autres. Och då menar jag det här att ibland så tänker man inte på att man faktiskt behöver andra. Et surtout, on a besoin des autres lorsque vous vous trompez. Och man behöver framförallt andra när man gör fel. Quelqu'un qui va pouvoir vous donner un enseignement qui va vous permettre de mieux comprendre les choses. Att när man gör fel så kan man lär sig av sina misstag. C'est pour ça que il faut éduquer notamment aux enfants de ne pas avoir peur de se tromper. Och det är därför det är viktigt att barn tänker på att det gör ingenting om man gör fel. De ne pas avoir peur de porter. Il ne faut pas porter des jugements hâtifs sur les gens. Man ska inte döma folk. Parce que Franck Renard, je l'ai rencontré parce que j'étais au Portugais de Fontainebleau. Ja, jag träffade då Franck Renard. Jag var ju på spelade de här portugiserna i Fontainebleau. Et lui, il était à Fontainebleau. Och han spelade för Fontainebleau. Et mes dirigeants des Portugais de Fontainebleau, quand j'ai dit que je voulais changer de club, Och mina tränare då, när jag sa att jag ville byta klubb. ils m'ont dit non, il faut pas aller à Fontainebleau parce que c'est l'équipe de bourgeois. Då sa han så här, nej, du kan inte åka till det där laget, det är bara de som är rika som... Ils vont pas t'accepter. De kommer aldrig acceptera dig. Tu n'es pas comme eux. Du är inte som dem. Ils ne sont pas comme toi. Och de är inte som du. Et moi, j'ai dit non, je vais partir. Och jag sa nej, jag vill åka dit. Parce que c'était la meilleure équipe
de tout près de chez För moi. det var det bästa laget i min närhet. Effectivement, lorsque je suis arrivé, les enfants n'étaient pas habillés comme moi. Och det stämmer ju att när jag kom dit, det var ingen som var klädd som jag. Ils n'avaient pas les mêmes chaussures que De moi. hade inte samma skor som jag. Parce que très souvent, ils avaient les maillots de l'Argentine, De hade såna le här, maillot de l'équipe de France. de hade såna här Des landslagströjor chaussures i Copa Mondiale. och de hade såna här fotbollsskor från olika världscuper. Et moi, j'étais en t-shirt et en basket pour Och jag jouer. hade ju liksom vanliga gympadojor och t-shirt. Moi, j'habitais dans une cité Jag bodde då i en förort. où les enfants de Fontainebleau ne voulaient pas venir parce qu'ils avaient peur, Och de här i mitt lag, de vågade aldrig åka comme till s'il min se passait förort. des choses extraordinaires. För de trodde det var jättefarligt att vara bara Et mon där. copain Franck habitait dans une zone pavillonnaire. Och min kompis Frank, han bodde då i ett villaområde. Son père avait tout ce qu'il fallait comme argent. Hans pappa hade massor med pengar, eller i alla fall tillräckligt med pengar som de behövde. Et si j'avais écouté ceux de Fontainebleau, j'aurais jamais rencontré Franck. Och om jag hade lyssnat på mina tränare, ja, då hade jag aldrig träffat Frank. Et si j'avais pas rencontré Franck, peut-être que je serais jamais devenu joueur de foot. Och om jag inte hade träffat Frank, ja, då hade jag nog inte blivit fotbollsspelare. Donc c'est pour ça qu'il est important de ne pas avoir des jugements qui enferment les gens. Il faut avoir le courage d'aller à la rencontre des gens. Därför är det viktigt att man inte stänger in sig i vissa åsikter och att man faktiskt kan tänka sig att ha modet att ändå. Et toute ma vie, en tout cas de footballeur, ça a été ça. Je me souviens par exemple la première fois que j'ai joué en première division. Jag minns till exempel första gången jag spelade i första divisionen. Nous avons perdu 2-1. Vi förlorade 2-1. J'ai fait 2 erreurs. Jag gjorde 2 fel. D'ailleurs, une erreur quand même stupide. Och en riktigt dumt fel. C'est-à-dire qu'il y a un ballon, je saute de la tête. Det kom en boll och jag försökte nicka. Et en fait, je saute sur un de mes joueurs. Men jag råkade hoppa på en av mina medspelare. Et donc, je m'ouvre la bouche. Så att jag spräckte upp läppen. J'étais en sang. Det blödde. On m'a sorti du terrain. De tog bort mig från planen. Et donc, Arsène Wenger, après le match, j'avais 19 ans, je crois, est venu me voir, m'a dit, tu sais, les plus vieux vont t'expliquer. Och sen så kom Arsène Wenger efteråt och sa till mig, vet du, de äldre kommer förklara för dig. Et ce qui est très intéressant, les vieux m'ont expliqué que l'erreur fait partie du jeu. Och de förklarade för mig, mina äldre medspelare då, att det är faktiskt genom att göra fel som du lär dig. C'est pour ça que je dis souvent, n'ayez pas peur de vous tromper. Och därför jag säger, ni ska inte vara rädda för att göra fel. Et parfois, les gens ont honte de se tromper. Och ibland har skäms man till och med om man skulle göra fel. Et parfois, certains rigolent quand quelqu'un se trompe. Och en del skrattar åt de som gör fel. Alors que se tromper fait partie de la vie. Och ändå är det ju så att göra fel, det tillhör livet. Et donc j'ai compris ça et voilà pourquoi je pense que aujourd'hui je n'ai plus peur de me tromper parce que c'est encore une fois l'opportunité d'apprendre. Och därför så är jag inte rädd heller själv för att göra fel, för att det är faktiskt en möjlighet att göra rätt och lära sig. Ben effectivement, par exemple, lorsque nous avons gagné la Coupe du Monde, Ja, till exempel när vi vann VM. la première des choses que je fais, c'est que je traverse le terrain Det första jag gjorde då, jag sprang tvärs över planen. et je vais voir mes amis Och qui sont dans les tribunes. jag sprang fram till mina kompisar som satt på läktaren. Parce que les autres joueurs s'embrassaient entre eux. De andra spelarna, de sprang runt och Et moi, je vais kramades. voir mes amis et je leur fais, Och jag sprang fram och gjorde så här till mina kompisar. et je leur dis, mais c'est un truc de fou quand Och même. jag sa, det här är inte klokt Est-ce alltså. que vous vous rendez compte que moi j'ai gagné la Coupe du Monde? C'est Kan ni ens n'importe quoi. fatta att jag har vunnit VM? Et donc ils rigolaient dans les tribunes. Och de skrattade när de satt på läktaren. Comme si, mais qu'est-ce que tu fais sur le terrain toi? Så de undrade, men herregud, vad har du på planen att göra? Et donc voilà, je pense que c'est très important qu'effectivement de comprendre qu'on ne se fait pas tout seul et qu'il faut avoir cette humilité. Och jag tror att det är väldigt viktigt att man tänker på det här att man klarar sig inte själv och att man måste vara ödmjuk. Et que lorsque vous réussissez, vous n'êtes pas plus important que quelqu'un qui ne réussit pas.
Och även om man lyckas så innebär inte det att man är bättre än de som inte lyckas. Et que jamais se sentir supérieur à quelqu'un, se sentir inférieur à quelqu'un. Man ska inte känna sig som man är sämre än någon annan. Et surtout ne jamais se sentir inférieur à quelqu'un. Och verkligen inte att man ska känna att man är mindre värd än någon annan. Je pense que répéter sans cesse ça aux enfants, sachez que vous pouvez faire beaucoup plus que vous pensez. Et pour cela, il faut développer petit à petit une très bonne estime de vous-même. Och det är väldigt viktigt att man skapar en bra självkänsla, att man hela tiden tänker på att man kan bli bättre och att man är en bra person och att man kan lyckas. Donc ma carrière de foot m'a appris ces choses-là. Och det lärde min fotbollskarriär mig. Ben écoutez, tout d'abord, cette discussion me paraît ce qui peut se passer dans beaucoup de pays. Jag tror att det här är någonting som skulle kunna hända i många länder. Tout d'abord, lorsque vous avez certains types de personnes dans une équipe, on veut les délégitimer. Om man har vissa typer av människor i ett lag så vill man ofta försöka göra så att de inte riktigt räknas och inte är legitima. Ceux dont vous parlez, c'était le président du Front National, Jean-Marie Le Pen. Och den du tänker på, det är ju då Jean-Marie Le Pen som ledare för Front National. Et il disait qu'il y avait trop de joueurs de couleur noire dans l'équipe nationale. Och han tyckte att det var alldeles för många färgade spelare i franska landslaget. Et donc moi j'avais répondu aux journalistes en leur disant « Tiens, c'est bizarre. Voilà un monsieur qui veut être président de la République et il ne sait pas qu'il y a des Français noirs. » Alltså det här, och jag svarade till journalisterna då och sa att det är ju jättekonstigt. Här är en man som vill bli president i Frankrike och han vet inte ens att det finns svarta fransmän. Et je lui ai dit que pour jouer en équipe nationale, c'est la nationalité qui est importante. Och jag sa till honom att för att spela i landslaget, det är ju nationaliteten som avgör. Mais vous savez, ce discours, encore une fois, existe dans tous les pays. Jag tror att den här typen av föreställningar finns i alla länder. Parce qu'on veut délégitimer certaines personnes, et pour délégitimer certaines personnes, il faut leur dire qu'ils ne sont pas à leur place. Man vill få vissa personer att känna att de inte hör hemma. Comme certains disent qu'il y a des Français qui seraient purs, comme certains, j'en suis sûr, ici en Suède disent qu'il y aurait des Suédois purs. Men det kan säga att det finns vissa personer, vissa fransmän som är äkta fransmän. Och det finns säkert de som säger att det finns vissa svenskar som är mer äkta svenskar. Et pour moi, ce qui est très important, c'est qu'est-ce que ces enfants ou ces adultes reçoivent comme message et comment ils se situent eux. Man undrar, vad har de fått för budskap och hur betraktar de sig själva? Parce que ce que dit Jean-Marie Le Pen ne m'intéresse pas vraiment. Hein. För att jag är egentligen fullständigt ointresserad av vad Jean-Marie Le Pen säger. Et je pense que les personnes qui disent « toi tu n'es pas suédois, toi tu n'es pas français ou française », c'est eux qui ont un problème, pas vous. Och jag tänker att de här som säger ja, du är inte fransman, du är inte svensk, det är ju faktiskt de som har problem. Parce que en essayant de vous délégitimer, il y a quelque chose qui est extrêmement dangereux. För att man försöker få någon att säga att de inte tillhör, då händer någonting väldigt farligt. C'est que vous pouvez finir par penser que vous n'êtes pas à votre place. Då kan man faktiskt börja tro att det stämmer, att man inte är på rätt plats. Et si vous finissez par penser que vous n'êtes pas à votre place, Om man tror att man då inte är på rätt plats, vous ne pouvez pas avancer sereinement dans votre vie. då kan man inte gå vidare i livet och känna sig Et vous ne nöjd. pouvez pas développer la chose la plus importante, l'estime de vous-même. Då kan man inte få en god självkänsla. Donc les personnes qui tiennent des discours racistes, il ne faut pas oublier que ce sont eux qui ont un problème. Et je pense qu'il faut même avoir un peu de compassion pour ces Och gens-là. jag tänker att det är viktigt att de här som håller på då och säger rasistiska saker, man får inte glömma att det är de som har ett problem och egentligen borde man tycka synd om dem. Faire très attention aux discours qui délégitiment. Har vi någon mikrofon här? Där är en kille där uppe, bakersta raden, räcker upp handen som vill ställa en fråga. Säg gärna vad du heter och upptala.
Hej. Hej. Hello. Hello. Jag tar det på svenska. Ja, det är bättre. Svenska. Förstår alla. Min fråga är väldigt simpel. Varför har det blivit så stor uppmärksamhet gällande rasism i franska landslaget jämfört med resterande världen? Ben, tout d'abord, le racisme est quelque chose d'historique. För det första så är ju rasism ett historiskt fenomen. Et le racisme, en fait, commence à déranger lorsque vous arrivez à un certain niveau. Och rasism börjar bli besvärlig när man kommer upp till en viss nivå. Tant que certaines personnes vous voient dans un niveau inférieur, Så länge folk betraktar den som att man befinner sig på en lägre nivå, vous pouvez rester à ce niveau inférieur. då kan man stanna kvar på den låga nivån. C'est un peu exactement la même chose entre les hommes et les femmes. Det är ungefär samma sak som mellan män och kvinnor. Tant que les femmes sont à un niveau inférieur, Så länge kvinnan är på en lägre nivå, les hommes acceptent. då accepterar männen det. Lorsque les femmes veulent être dans une situation de pouvoir, Men om kvinnor vill få mer makt, il y a moins d'hommes qui acceptent. då blir det färre män som accepterar det. Et le problème en France, c'est ça. C'est-à-dire que tout d'un coup, il y a énormément de joueurs de toutes les couleurs qui existent. Och det är det som är problemet i Frankrike. Plötsligt så finns det massor med fotbollsspelare av olika hudfärg. Ils deviennent performants. Och de blir duktiga. Donc ça gêne. Och då är det faktiskt lite besvärande. Et comme la France n'a pas la même histoire que par exemple la Finlande ou Suède, Och eftersom vi har en annan historia än kanske Sverige och Finland. donc en France, vous allez retrouver dans l'équipe nationale des personnes de couleurs différentes, Och de därför, religions différentes, och i franska fotbollslaget så har vi spelare av olika hudfärg, olika religion. mais on les retrouve en France parce qu'il y a une histoire coloniale en Men France. det finns så många i Frankrike för vi har ju varit kolonier, vi har ju haft kolonier. Et donc l'histoire coloniale, et moi je suis des Antilles, l'histoire de l'esclavage, Jag är ju från Västindien och där har vi ju då haft slaveri. l'histoire de l'esclavage, de la colonisation, c'est une histoire de hiérarchie entre les gens. Och det här med kolonialism och slaveri, det handlar ju om att man har gjort en hierarki mellan människor, man har rangordnat människor. Donc la hiérarchie, c'est les personnes de couleur blanche tout en haut. Och då har vi de vita längst upp. Il y a des dégradés de couleur jusqu'à retrouver les personnes de Och couleur sen så noire allt tout en bas. eftersom man blir mörkare så hamnar man då allra längst ner om man är svart. Et donc certains ont encore du mal à accepter que chacun de nous, nous pouvons avoir les mêmes opportunités et peu importe notre couleur de peau, notre religion, nos origines. Och många har fortfarande svårt att acceptera att oavsett hudfärg så ska att man kan ha samma möjligheter. Et donc voilà pourquoi on rejette certaines personnes dans l'équipe nationale, dans les équipes nationales, parce qu'en plus, la visibilité du football est énorme. Det är därför man tycker det är lite obekvämt med då om man har färgade spelare för att de får ju dessutom, de syns ju väldigt mycket. Mais encore une fois, il faut savoir que ce sont les personnes racistes qui ont un problème, et pas vous. Men det är viktigast att veta att det är rasisterna som har ett problem och inte ni. Et il ne faut pas que ça vous empêche d'avancer dans la vie. Och även om man blir utsatt för rasism så får man inte låta sig stoppas av det. Parce que c'est pas parce que vous allez rencontrer des problèmes dans la vie qu'il ne faut pas avancer. För även om man stöter på problem i livet så måste man ändå gå framåt. Donc voilà pourquoi chaque fois qu'il y a un problème de racisme, il faut le dénoncer. Et vous-même, il ne faut pas reproduire du racisme. Därför så måste man alltid, om man upptäcker rasism så måste man försöka stoppa det och man får framförallt i sig själv upprepa samma beteende. Ok? Thank you very much. Ok, bah, je dirais pas le thème. Bon, tout d'abord, il faut savoir que le racisme qui existe dans le sport est dû au racisme qui existe dans notre société. För det första får man komma ihåg att den rasism som finns inom fotbollen, det är ju samma rasism som finns i samhället i övrigt. Par exemple, lorsque j'étais joueur de foot en Italie, När jag spelade fotboll i Italien, sur certains stades, certains supporters faisaient le bruit du singe
Hur var det? lorsque je touchais la balle, Så var det så att vissa supportrar, de lät som apor så fort jag hade bollen. ou d'autres personnes de couleur noire touchaient la balle. Eller om det var jag eller andra svarta spelare som hade bollen. Et moi, je ne souffrais pas de ça. Och det gjorde mig ingenting. Pourquoi? Varför? Parce qu'en fait, je comprends le mécanisme du racisme. För jag förstår mekanismen bakom rasismen. Et c'est très important de comprendre le mécanisme pour ne pas souffrir. Och det är väldigt viktigt att förstå varför, vad som ligger bakom rasism för att man inte ska lida av den. C'est-à-dire, ces personnes voulaient me renvoyer dans une certaine infériorité. För de här personerna, de ville förpassa mig till att jag skulle känna mig underlägsen. Tout d'abord, je ne me prends pas pour un singe. För det första så tar jag mig inte själv för en apa. Après, ils veulent me renvoyer l'idée qu'ils sont supérieurs parce qu'ils sont blancs. Och så vill de få mig att tro att de är bättre därför att de är vita. Mais moi, je ne juge pas les gens à travers la couleur de peau. Men jag dömer ingen efter hudfärg. Et donc, pour moi, à ce moment-là, il faut dénoncer le racisme. Och då måste man verkligen peka ut den här Parce qu'il faut rasismen. toujours dénoncer le För det racisme. måste man alltid göra. Pour envoyer un message à la société que ce n'est pas normal. För att sända ett meddelande till samhället att det här är inte okej. Et dire aux enfants qui pourraient subir le racisme, Och så måste man säga till barn som utsätts för ça c'est rasism très très important. att de som har ett problem, det är inte de som sitter och skriker på läktaren. Après, Utan det är inte du, utan det är de som skriker på läktaren. pour moi, il est très important aussi d'aider ces personnes-là. Och det är viktigt att hjälpa de här personerna. Et je parle sérieusement. Parce que les personnes qui sont racistes, si vous ne les aidez pas à changer, ils vont finir par être violents. För det är så här också, rasister, om inte de får hjälp med att försöka ändra sig, då slutar det till slut med att de tar till fysiskt våld. Parce que le racisme, la domination, s'obtient toujours par la violence des personnes qu'on méprise. För att det slutar alltid när man vill dominera någon så ger man sig på dem och de personer som man föraktar. Pour comprendre cette violence qui peut naître de la domination, je dis souvent dans les écoles aux enfants, la plus vieille hiérarchie qui existe dans nos sociétés, c'est la hiérarchie entre les hommes et les femmes. För att förklara det här fenomenet bakom rasism så brukar jag säga till barn som jag träffar i skolan att den äldsta typen av hierarki eller rangordning, det är den som finns mellan man och kvinna. Et l'espèce humaine est la seule espèce où les hommes tuent leurs femelles. Och vi som människor, vi är den enda rasen eller enda typen av arten där hanen kan döda honan. Et ça dans toutes les sociétés. Och det här, Peu importe la religion des gens och det här finns i alla samhällen. Det spelar ingen roll vilken religion man har. et peu importe la couleur. Det spelar ingen roll vilken färg. Donc lorsque nous parlons de domination, nous parlons de violence. Så när vi pratar om att man dominerar så pratar vi om våld. Lorsqu'on parle de sexisme, d'homophobie, de racisme, nous parlons de violence. Och när man talar om sexism, homofobi eller rasism så talar vi också om dominering och våld. Donc voilà pourquoi il faut absolument avoir un œil sur les personnes qui prônent la violence. Så därför måste man alltid ha lite koll på de här som skulle kunna ta till våld. J'étais avec un journaliste juste avant. Il m'a montré une image Jag träffade en journalist alldeles innan jag kom hit som visade mig ett foto. où il y avait des nazis Och det var en nazistdemonstration et une jeune femme noire qui avait le poing comme ça. och så stod det en svart kvinna och höll upp, försökte stoppa dem. Det var i Borlänge 1 maj. Et je vous dis, faites bien attention. C'est-à-dire que nous avons chacun de nous une responsabilité Och vi har alla ett ansvar pour ne pas légitimer la violence. för att inte legitimera det här våldet. Parce qu'effectivement, nous pouvons dénoncer facilement le nazisme. För vi kan ju lätt säga vad vi tycker om nazismen. Les personnes nazistes qui revendiquent la supériorité blanche, Och de nazister som då tycker att vita är överlägsna. il y a des personnes noires qui peuvent être totalement homophobes. Samtidigt finns det ju svarta som kan vara homofober.
Il y a des personnes qui vont dénoncer le racisme lié à leur propre religion. Och då kan det finnas då som tycker att titta här, det finns rasism och det är då som vänder sig mot dem själva. Et eux-mêmes peuvent être totalement homophobes. Och samtidigt så kan de då inte tycka att det är okej att vara homosexuell. Et c'est pour ça que je dis qu'à un moment donné, si nous voulons vraiment changer les mentalités, il faut travailler pour l'égalité. Och därför säger jag att om vi ska kunna bekämpa det här med rasism och diskriminering så måste vi försöka kämpa för jämlikhet. Et l'égalité, c'est avant tout reconnaître que l'autre est un être humain comme vous. Och jämlikhet innebär ju framförallt att man ska inse att alla är lika mycket värda. Et tout au long de l'histoire, on a enlevé, on n'a pas fait en sorte de reconnaître les autres comme faisant partie de la même humanité. Oftast har det varit så genom historien att man inte har tyckt att andra personer har samma rättigheter och värde som en själv. Et je pense enfin moi c'est ce que j'essaye de faire avec les enfants, je leur dis faites bien attention. Lorsqu'on crée des nous et des eux, c'est le début du danger. Det jag ofta säger det är att det farligaste är när man börjar prata om vi och dem. Lorsqu'on dit il y a les hommes, les femmes, Man säger det finns män, det finns kvinnor, les musulmans, les non-musulmans, det finns muslimer, icke-muslimer, les blancs, les non-blancs. vita och icke-vita. Et lorsque vous vous sentez faisant partie d'un groupe qui est différent de l'autre, vous finissez toujours par penser que votre groupe est plus légitime. Och om man tycker då att man tillhör en viss grupp så slutar det nästan alltid så att man tycker att ens egen grupp är lite bättre än andra grupper. Jag har fått frågor från trappan. Så här frågar en. Jag och mina vänner leker ibland en lek. Där vi tittar på stora matcher som sänds internationellt på TV. När kameran filmar publiken, försök hitta någon person som är mörkare i hyn. Varför är det så? Bah écoutez, si on parle dans le monde, il y a plus de non-blancs que de blancs. Men om man tittar just ut i världen så finns det fler icke-vita än vita. Ce que je ne comprends pas, c'est, ça dépend de quel pays vous êtes. Så det beror på vilket land man kommer ifrån. Donc moi, je ne connais pas très bien la Suède, mais si on va regarder un match de foot suédois, je pense que la grande majorité des personnes seront de couleur dite blanche. Jag vet ju inte hur i Sverige, men jag föreställer mig att om man tittar på en läktare på svenska matcher så är väl kanske ändå majoriteten av publiken vit. Ce qui me paraît jusqu'à là tout à fait normal. Och det är ju inte så konstigt, kan jag Si tycka. par exemple, vous allez comme moi voir la Coupe du Monde au Brésil, Men om ni då till exempel som jag gjorde åker till Brasilien och kollar på VM. et quand vous regardez effectivement les matchs au Brésil, vous êtes surpris de voir qu'il n'y ait que des personnes de couleur blanche. Och då kan man däremot bli väldigt förvånad. I Brasilien så är det nästan bara vita Mais là, fådare. vous êtes surpris pourquoi? Parce qu'en fait, au Brésil, il y a beaucoup de personnes de couleur noire. Och det är ju förvånande därför att i Brasilien så finns det ju många färgade invånare. Mais après coup, lorsque vous réfléchissez pourquoi les personnes de couleur noire ne sont pas dans le stade, Och då, om man då undrar varför det inte finns så många svarta som åskådare på fotbollsmatcher. parce que vous savez que les personnes de couleur noire, étant dans une classe sociale basse, ne peuvent pas se payer les Det billets. innebär att de har helt enkelt inte råd att gå och se de här matcherna. Parce qu'aujourd'hui, les personnes les plus pauvres, et peu importe leur couleur de peau, n'ont pas accès dans les stades parce que c'est très cher. För att nu är det ju så att de fattigaste människorna, de har ju aldrig möjlighet att gå och se en match för att det är så dyrt. Et donc pour moi, ce qui est très important, c'est de comprendre les choses. Men jag tycker det är viktigt att försöka förstå det här. Et c'est exactement la même chose lorsque vous regardez des matchs de NBA, basket. Det är likadant om man tittar på basketmatcher. Souvent, les athlètes sont noirs
Då ser man att spelarna är svarta, et dans le public, il y a très peu de noirs. men i publiken är det inte många svarta. Mais pourquoi? Parce que effectivement, dans la société américaine, les personnes de couleur noire sont en règle générale dans un niveau social qui fait qu'ils ne peuvent pas payer un match de basket, ils préfèrent le regarder à la télé. Och det är det därför att Ska se more ofta share. i USA, många av de svarta amerikanerna, de tillhör en samhällsklass som gör att de helt enkelt inte har råd att gå och se de här matcherna, så de ser dem hemma på TV istället. Voilà. Eva, du har en fråga där? Ah, Ja, tjena, välkommen till Göteborg. Jag tänkte bara säga att här i Sverige så finns det, vi har förorter precis som ni har i Frankrike, och här i Sverige så har väldigt många unga i förorterna börjat organisera sig emot rasism, emot olika sorters förtryck. Jag är nyfiken och vet ifall det finns liknande initiativ i Frankrike. ben écoutez, oui, en France, il y a beaucoup de personnes qui dénoncent les inégalités. Ja, det finns många i Frankrike som lyfter fram de här orättvisorna. Et c'est très bien qu'il y ait des personnes en Suède qui dénoncent les inégalités. Och det är jättebra att det finns även i Sverige de som försöker avslöja liksom att det finns ojämlikhet. Qui essayent de dire aux gens, voilà, c'est pas parce que vous habitez dans une banlieue que vous ne pouvez pas réussir votre vie. Och att man säger till folk att det inte är för att du bor i förorten som inte du kan lyckas. Moi, par exemple, lorsque je suis arrivé en France, j'habitais dans des banlieues. La grande majorité des gens qui habitaient dans les banlieues, Så bodde jag ute i förorterna och majoriteten av de som bodde i förorterna det var portugiser. et aujourd'hui, lorsque je vais dans l'endroit où j'ai grandi, När jag åker tillbaks till det ställe där jag växte upp il y a très peu de Portugais. finns det nästan inga portugiser längre. Parce qu'effectivement, les derniers arrivés, souvent, vont où est-ce que les appartements sont les moins chers. För att ofta de som kommer, nyanlända, de åker dit, flyttar dit där lägenheterna är billigast. Mais il faut simplement dire aux gens, faites bien attention, pour moi ce qui est très très important, de ne pas intégrer un discours négatif en pensant que vous n'allez pas pouvoir réussir. Och det är jätteviktigt att man inte tänker att det är kört, jag bor i förorten och jag kan ändå aldrig lyckas. Så får man aldrig någonsin tänka. Bien sûr, ça va être difficile, Det är klart att det blir svårt. et parfois même très compliqué, Ibland kan det bli väldigt komplicerat. mais de dire, voilà, on veut te faire croire que tu n'es pas suédois ou suédoise parce que tu as une autre religion, parce que tu as une autre couleur, parce que tu as des origines différentes. Men om folk vill få en att tro att man inte är riktigt svensk därför att man har en annan religion eller en annan bakgrund eller en annan hudfärg. Tu dois revendiquer le fait d'être suédois, suédoise, et tu dois revendiquer l'égalité. Då ska du kräva rätten att få känna dig som svensk och vara svensk och kräva jämlikhet. Et la meilleure arme pour sortir dans cette société, c'est la connaissance. Och det bästa vapnet att ta sig fram här i samhället, det är att skaffa sig kunskap. La connaissance au niveau scolaire Lära sig saker i skolan, et la connaissance au niveau des lois. men också när det gäller lagar. Et il faut participer. Så måste man delta. Parce que très souvent, il y a des gens qui voudraient que les choses changent. För ofta är det folk som vill att saker ska ändras. Ils ne font rien pour que ça change. Men de gör inte själva någonting för att saker ska Donc ändras. voilà, parce que vous travaillez dans une association. Arbetar du i en sån förening? Eh bien, je vous félicite parce que grâce à des gens comme vous, c'est comme ça qu'on améliore toute une société. Ja, då vill jag verkligen lyckönska dig. För det är precis tack vare personer som du som samhället kan förändras. Tack så mycket. Och jag behöver haffa ditt nummer sen för att hämta dig till Angered. Oui, non, mais il y aura là. Mais vous savez, moi je pense que, moi encore une fois, moi je viens d'une société qui s'est construite sur l'esclavage. Jag kommer från ett samhälle som är byggt på slaveriet. Et pour moi, les personnes qui sont dans une grande difficulté de vie, c'est ceux-là qui améliorent l'humain en règle générale. Ofta är det de som har det svårast som förbättrar mänskligheten. Parce que c'est eux qui vivent les difficultés jour après jour Det är de som går igenom svårigheter dag efter dag et qui peuvent dénoncer les injustices dans une och société. som kan verkligen upptäcka
orättvisor som finns. Mais très souvent, une partie de la société ne veulent pas entendre. Men ofta är det en stor del av samhället som inte vill höra talas om det här. Et font tout pour dire que si ces gens sont dans la difficulté, c'est parce qu'ils le veulent bien. Och så menar de att ja, men om de här personerna har det svårt då är det deras eget fel. Et ça, je crois qu'il faut lutter contre ça. Det här måste man kämpa mot. Et je pense que, encore une fois, vous n'avez pas d'autre. Betraktades som negativ. J'ai dû me poser des questions sur ma propre famille. Jag fick ifrågasätta min egen familj. Parce qu'effectivement, par exemple, beaucoup de personnes pensent que l'esclavage est quelque chose de très lointain. Många tror att slaveriet är någonting som hände för jättelänge sedan. Mon grand-père est né en 1908, Min morfar föddes 1908, 60 ans après l'abolition de l'esclavage. 60 år efter att man avskaffat slaveriet. Ma mère est née en 1947, Min mamma föddes 1947 pendant la ségrégation aux États-Unis, under segregationen i USA pendant la colonisation. och även under kolonialismen. Moi, je suis né en 1972. Jag föddes 1972 Il y avait l'apartheid en Afrique du Sud. och då fanns fortfarande apartheid i Et donc, j'ai Sydafrika. dû me questionner pour comprendre un petit peu la société dans laquelle je vivais. Då var jag tvungen att försöka ta reda på mer för att förstå det samhälle som jag lever i. Et tout au long de ma carrière, lorsque j'étais par exemple en Italie ou en Espagne, on m'invitait dans les écoles pour discuter avec les enfants. Och ofta under min karriär, både i Italien och Spanien, så blev jag inbjuden till skolor för att prata med barnen om just de här frågorna. Et je me rendais compte que beaucoup de personnes pensaient que parler du racisme, du sexisme ou de l'homophobie, c'était quelque chose de compliqué, de tabou. Och många tyckte att det var lite tabubelagt och förbjudet och lite pinsamt att prata om frågor som rasism, homofobi och sexism. Moi, je pense que c'est pas compliqué. Jag tycker inte att det är komplicerat. Je pense qu'il faut dire aux gens qu'on ne naît pas raciste, Och jag tycker det är viktigt att säga till folk att man föds inte till rasist. mais on peut le devenir. Men man kan bli rasist. Parce que c'est culturel. För det är ett kulturellt fenomen. On ne se rend pas compte, mais très souvent, nous-mêmes, nous sommes enfermés dans des identités. Ofta har vi stängt in oss själva i en viss identitet. Et l'idée, c'est questionner ces identités. Och då är det viktigt att man ifrågasätter den här identiteten. Chacun de nous sommes porteurs de l'histoire du monde. Och vi är alla historiebärare. Je vous dis que l'apartheid se termine dans les années 90. Och apartheid försvann ju inte förrän slutet på 90-talet. Donc les mentalités reproduisent ces schémas de pensée. Det innebär ju att vi reproducerar den här typen av tänkande. Et nous devons être conscients de cela. Och det måste vi vara väldigt medvetna om. Parce que sinon, on subit la société sans la comprendre. Annars så bara utsätts man för samhället utan att förstå egentligen vad det handlar om. Et je pense qu'il faut comprendre que le racisme, le sexisme, ce sont tout avant des constructions politiques. Och det är viktigt att förstå att rasism och sexism och sånt, det är helt enkelt en politisk och ekonomisk konstruktion. Et donc, comprendre ça, ça veut dire qu'à un moment donné, il faut se lier pour peut-être tous ensemble dénoncer un système qui est au-dessus de nous. Och då kanske det innebär att till slut så måste vi förena oss många för att verkligen lyfta fram att det här förekommer. Et qui est, à mon avis, le système économique. Och det är det ekonomiska systemets Qui fel. renvoie les gens à des compétitions et qui classe les gens en disant tu as le droit de ça, toi ça. Det är det ekonomiska systemet som delar in folk i olika kategorier och säger att du får det här och du får det här. Et être attentif au discours, le discours qui vous emmène à rejeter des gens. Och man måste fråga sig vad är det som gör att man tycker att vissa personer förtjänar inte att ha samma förmåner. Que je pense que très peu de gens sont capables de questionner leur propre religion. Jag tror att väldigt många har svårt att ifrågasätta sin egen religion. Je ne dis pas qu'il ne faut pas être religieux, Jag säger inte att man inte ska ha en religion. mais il est quand même important de questionner votre religion qui vous emmène à une violence symbolique vis-à-vis d'autres personnes. Men man måste ändå ifrågasätta de delar i sin religion som kan göra att man ser ner på vissa personer. Et ce qui est très intéressant, c'est que quand je parle de violence, c'est qu'il y a beaucoup de personnes homosexuelles, hommes et femmes, qui se suicident
Och när jag talar om våld, det är väldigt många homosexuella, både kvinnor och män, som faktiskt tar livet av sig. Et est-ce que nous avons le droit de laisser mourir des gens parce que nous, on les accepte pas? Har vi rätt att låta folk dö därför att vi inte accepterar dem? Et je trouve ça d'une violence inouïe. Och det tycker jag är fruktansvärt våldsamt handlande. Et comme je dis aux enfants lorsqu'on parle de religion, je dis mais les enfants, c'est normal que la religion n'accepte pas l'homosexualité. Parce que la première des choses d'une religion, c'est qu'il y ait de plus en plus de pratiquants. Och det är ju inte så konstigt att religionen inte tycker att det är okej med homosexualitet. För det viktigaste är ju att man får många anhängare. Et comme il n'y aura pas d'enfants, donc l'intelligence veut qu'on l'interdise. Och om det då inte kan bli några barn, ja, då måste man ju försöka förbjuda det. Ça me paraît logique. Det är väl logiskt. Ok. Mais que nous, on puisse accepter que des personnes se tuent parce que la société n'accepte pas. Men att vi då kan se på medan folk tar livet av sig för att de inte blir accepterade av samhället. Il y a des endroits dans le monde où on tue les homosexuels. Det finns ju till och med platser runt om i jorden där man faktiskt dödar homosexuella. Et vous vous imaginez être dans la peau de quelqu'un qu'on vous tue parce que vous êtes musulman, Kan ni ou chrétien, tänka, ou kan ni tänka er med en catholique, situation ou där man juif. skulle bli dödad därför att man är jude Ou, eller pas de muslim cheveux. eller för att man är skallig? Ça n'a pas de sens. Det är ju helt orimligt. Et donc je pense, c'est pour ça que je dis que sincèrement, c'est trop facile de ne pas se poser la question sur soi-même. Det är så, Qu'est-ce que j'accepte ou ce que je n'accepte pas? man måste ifrågasätta sig själv och undra liksom, vad är det jag tycker är okej, vad accepterar jag inte? Et sachant que ça se reproduit simplement par habitude. Och det man ska veta är att många av de här idéerna, de har man bara tagit till sig automatiskt. Pendant des siècles, les femmes n'avaient pas le droit de voter, mais c'était normal. Under århundraden så fick kvinnor inte rösta, men det var helt okej och naturligt. Pendant des siècles, on tuait quelqu'un parce qu'il était noir. Under århundraden har man dödat människor bara för att de var svarta. Les enfants blancs n'avaient pas le droit de jouer avec les enfants noirs. Vita barn fick inte leka med svarta barn. Et ça se faisait par habitude. Och det var ju bara av vana. Et encore aujourd'hui, il y a plein de choses qui se font par habitude. Och även nu idag så är det massor med saker vi bara gör av ren vana. Et donc je me pose la question, quand est-ce qu'on va changer d'habitude? Och när ska vi ändra våra vanor? Et si nous voulons changer nos habitudes, chacun de nous, nous devons nous questionner. Och om vi ska ändra våra vanor, då måste vi alla var och en ifrågasätta oss själva. Et sachant qu'effectivement, changer d'habitude, parfois c'est compliqué. Och man kan ju veta det att det är inte lätt att ändra på sig. Parce que nous, je parle de nous, quand nous sommes enfants, nos parents essayent de nous inculquer des habitudes. För det är ju faktiskt så att föräldrar försöker ofta få sina barn att få samma åsikter som de Et själva. donc c'est ces conditionnements qu'on doit questionner. Moi quand je vais dans les écoles par exemple, je dis aux enfants, vous savez que chacun de nous, nous sommes conditionnés. Jag brukar säga till barnen ute i skolan att vet ni att vi är alla betingade, påverkade. Et je leur dis, voilà, le premier conditionnement qu'on reçoit souvent dans la famille, c'est le conditionnement religieux. Och ofta det första som man får med sig från sin familj, det är vilken religion man ska ha. Vous n'avez rien demandé, mais en règle générale, vos parents vous donnent leur religion. Man har inte bett om det, men man får ju oftast sina föräldrars religion. Parce que leurs parents ont fait la même chose. För deras föräldrar gav dem Et sin vous, religion. sûrement, vous allez faire la même chose. Och ni kommer ge era barn era religion. Combien de parents vont demander aux enfants, dis-moi mon chéri, tu veux être de cette religion ou pas? Hur många föräldrar skulle kunna fråga sina barn, hörru älskling, vilken religion vill du tillhöra? On impose des façons de penser et on ne questionne même pas ces façons de Så penser. man överför sina egna idéer och man frågar sig inte ens varför. Moi, j'ai été élevé dans la religion catholique Jag blev uppfostrad som katolik. et parfois je discute avec ma maman. Och jag brukar ju Sur prata la med min religion. mamma om religion. Je l'embête un petit peu Jag brukar reta henne lite. parce que tous les matins, avant de mettre les pieds par terre, elle fait sa prière. För att hon måste be varje gång på morgonen. Mais när j'ai hon été stiger upp. élevé dans une certaine liberté de parole sur la religion. Men jag har ändå haft möjlighet att ha lite handlings och frihet att diskutera religion. Et quand je lui ai dit que mes enfants n'allaient pas embrasser la même religion qu'elle m'avait donnée, Och när jag sa till henne att mina pojkar kommer inte ha samma religion som du är mig. c'était comme s'il y avait une trahison. Då kände hon att jag hade förrått henne.
Mais comme j'étais grand et que j'aime beaucoup ma maman Men eftersom jag är vuxen och verkligen tycker hemskt mycket om min mamma et que je la respecte beaucoup, och jag respekterar henne, c'est pas à elle de choisir la religion de mes enfants. så det är ju inte hon som ska bestämma mina barns religion. Et c'est pas à moi de choisir la religion de mes enfants. Och det är inte jag heller som kan bestämma vilken religion mina barn ska Et ha. comme je les aime beaucoup, je pense que ils doivent grandir dans une certaine liberté de penser et ils choisiront ce qu'ils veulent. Och jag tycker att det är viktigt att de får frihet att tänka Voilà. själva, att de själva Je väljer. ne me considère pas comme un dictateur en disant écoute, moi j'ai grandi là, tu vas faire ça. Jag vill inte vara en diktator och säga ja, så här var det när jag var liten, så här får du göra. Et donc je pense qu'on la connaître la personne. Glöm aldrig att du ska aldrig döma någon, säger jag till mina söner, du ska aldrig döma någon efter dens religion eller hudfärg eller ursprung eller sexualitet. Du måste se varje person som en individ som har samma rättigheter och som du måste respektera. Eva, vi har ett par frågor där. Ja, vi har en dam här som har viftat Okej. länge. Så jag Ja. skickar mikrofonen här till dig. Faites passer. Faites passer. Tack så mycket. Anna heter jag. Jag har väl yngsta deltagaren här som har somnat bredvid mig. Men jag tänkte på att prata här om barn och rasism. Och givetvis råkar min son ut för rasism redan som 6-åring. Men hur kan jag som förälder stötta honom i det som han råkar ut för? Jag kan inte bara säga att det finns rasister och rasister, de kommer att göra det. Utan hur kan jag finnas till för honom? Comment? C'est votre fils qui est à côté. C'est votre fils. Det är din son. Ah, Ja, det är min son. Ok. Det är min son. Han är född i Sydafrika. C'est dommage Il qu'il est en Afrique du Sud. ouais, c'est dommage qu'il dort. Est-ce qu'on peut le réveiller? Det är synd att han sover, kan du inte väcka honom? Men han har allting så väldigt bra i sömnen så han får med alla dina bra saker här. Non mais je voudrais qu'il vienne avec moi. c'est pour ça. Han skulle vilja ta jag sitter. Ok, mais laissez-le dormir. Laissez-les dormir. Il a quel âge? 6 ans. Ok. Superman. Ok. Alors, si vous voulez, tout à l'heure on parlait du conditionnement. Förut så talade vi om det här hur man kan lära sig ett beteende. Nous sommes d'accord que cet enfant ne juge pas les autres personnes selon leur religion, leur couleur de peau, autre chose. Och din son, han dömer ju ingen efter deras utseende eller hudfärg eller ursprung. Ok. Donc ça veut dire que le conditionnement que la société va lui envoyer va lui emmener peut-être à rejeter certaines personnes. Och det kan ju hända att han också formas av samhället så att han kommer att tycka att vissa personer vill han inte acceptera. Qu'est-ce qu'il a subi comme acte de racisme? Vad har han utsatts för? Vilken typ av rasism har han utsatts för? Var inte utsatt för att han ska stiga av bussen, att man vet hur afrikanska män är, att han ska åka hem. Jag vet inte var jag ska börja någonstans och jag tror tyvärr till och med att jag inte längre hör viss rasism. Och detta är alltså i Göteborg idag. Tout d'abord, ce qui est très important, c'est pouvoir discuter avec lui. Det är jätteviktigt att du kan prata med honom om det här. Parce que peut-être qu'il comprend déjà ce qui se passe. Han förstår kanske redan vad som händer. Et donc, il faut vraiment que vous puissiez lui expliquer que les personnes qui tiennent ce discours-là sont des personnes qui ont un problème. Och att det är jätteviktigt att du får honom att förstå att de här personerna som håller på så här, det är verkligen de som har problem. Det är de det är fel på. Moi, très tôt, j'ai discuté du racisme avec mes enfants Jag talade väldigt tidigt med mina barn om rasism. parce que ma maman m'avait rien dit. För min mamma sa aldrig någonting. Et donc, moi, j'ai expliqué à mes enfants qui ont la même couleur de peau que votre enfant. Och jag förklarar för mina pojkar som har samma hudfärg som din son. Je dis voilà, mes chéris, peut-être que dans votre vie, vous allez rencontrer des gens qui vont mettre en doute vos capacités intellectuelles, d'autres choses selon votre couleur de peau. Ni kanske när ni i livet kommer träffa på personer som kommer döma er med utgångspunkt från er hudfärg och tro att de är mindre kapabla. Att ni är mindre kapabla. N'oublie jamais que ces personnes-là ont un problème, pas toi. Och glöm aldrig att det är de personer som har ett problem och inte du. Je leur ai dit voilà, historiquement, il y a des personnes qui se pensent mieux que toi. Och det har alltid funnits personer som tror att de är bättre.
jamais, jamais croire quelque chose. Man får aldrig någonsin tro att de har rätt. N'oublie pas que tu es beau comme le jour Och aldrig glömma att du är jättefin. et que toi, tu es capable de beaucoup plus que tu penses. Att du kan så otroligt mycket mer än du själv tror. Et que tu es l'amour de ma vie. Och att du är mitt livs kärlek. Parce que, non mais vous rigolez. Non. La meilleure défense, des meilleures défenses qu'il va pouvoir avoir cet enfant Det bästa försvaret som din son kan ha, sera à la hauteur de l'amour que vous allez avoir pour lui. det är att få så mycket kärlek som möjligt. Et souvent, on oublie cette parole. Ofta glömmer man det där och säga det där ordet. Quand vous êtes un enfant aimé par vos parents, vous savez que vous pouvez vous défendre de tout. Och om man vet att man är älskad av sina föräldrar, då vet man också att man kan försvara sig mot allt. Et la pire des choses que vous pourriez faire, c'est vous sentir coupable de quelque chose. Och det värsta som du kan göra, det är att du skulle känna dig skyldig. Et avoir un doute que les personnes que vous rencontrez et qui disent certaines choses vous déstabilisent. Och att låta de här personerna som säger saker komma åt dig. Je pense qu'il faut apprendre à être au-dessus de ces gens-là. Man måste försöka sätta sig ovanför de här personerna. Et je pense qu'il ne faut même pas les mépriser. Och det är inte ens värt att förakta dem. Parce que vous n'avez pas le temps de mépriser. Man har inte tid att förakta. Perte de temps. Det är bara att förlora tid. Jättebra. Tack så hemskt mycket. Jag jobbar själv uppe i Angered och jag vill att alla ni som sitter här och sa att ni kommer från förorten tar till er av detta också. Det är det jag kämpar med varje dag i skolan. Ni ska höra de här sakerna också. Ta till er precis det han sa. Moi, je pense qu'il y a un truc qu'on n'apprend pas aux gens. Det finns någonting som man inte lär... Ursäkta mig, jag satt här och... Det finns något som man faktiskt ofta inte lär ut. Attention. Jag kanske blir ersatt, så jag får skärpa mig. Non, mais c'est vrai qu'il y a quelque chose qu'on n'apprend pas aux gens. C'est apprendre à s'aimer. Och någonting som man ofta inte lär sig, det är att man ska älska sig själv. Et c'est la chose la plus importante. Och det är det allra viktigaste. Avoir une bonne image de soi. Att ha en bra självbild. Et ça s'entraîne Och det måste man petit öva à på. petit. Et quand vous avez une bonne estime de vous-même, effectivement, je pense qu'il y a des choses qui vous passent très loin. Och när man har bra självkänsla, fått bra självkänsla, då tror jag det är ganska mycket som man faktiskt kan strunta i. Et malheureusement, parfois la société envoie des images négatives dans la direction de certaines personnes. Tyvärr är det så att samhället ibland skickar negativa vibbar då till vissa personer i samhället. Comme sur votre fils. Som till din son. Et toute la question, à savoir comment il ne faut pas qu'il intègre ce discours-là. Och det viktigaste är ju att han inte ska ta till sig det här. Et s'il intègre le discours très tôt, il ne va pas bien grandir. Om man tar till sig det här redan som liten, då får han problem när han ska växa upp. Et je crois que tout enfant a le droit de bien grandir. Och alla barn har rätt att växa upp på ett bra sätt. Voilà.